De flesta människorna tror att de har haft en naturupplevelse, när de i själva verket har haft en i skorupplevelse, på cykelupplevelse, i båtupplevelse och så vidare. Ni förstår säkert poängen. En skärm av skräcken vågen här. Marken sjunger, vattnet skär. Ur åldrig slummer längtan vaknar, buren klämmer allt för hårt. Kyla, is och skenbar plåga trollar oss till ett från hårt. Vi börjar se och slutar slåss, vi gör blott det som angår oss. Ormen bävar när hammaren höjs. Ho, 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 ho. In i Norden kylan visar var skåpet ska stå. Bortom orden en härdad nordbo kan ingen rå på. Bara i vet vilken väg vi ska gå.